Vi ser hur skåpet öppnas av sig själv och bara någon tar och kastar ner tallrikarna. Alltså hur sjukt är inte det? Nanna, tror du på spöken? Yes, ja! Det tror jag också. Mm, men jag också vara med då. Jag är inte med på det. Nej, fan. Nej, jag inte. Alltså, låt mig berätta. Okej, okay, berätta. Sjuk yes. Jävla historia. Så jag aldrig så här, jag har alltid kollat på såna här läskiga filmer. Och det, man har alltid sett så här, de flyttar till en familj och de flyttar till ett nytt hus och allting sånt. Allt är nice och så börjar det spöka där. Jag har alltid tyckt att det är jävligt löjligt så där. Jag bara, så händer det att vi flyttar. Vi flyttar till en lägenhet och... allt är nice. Det verkade verkligen som en film, du vet. Och på nätterna brukar det... Alltså, det lät som att det är någon som öppnar skåp hela tiden så här. Fram och tillbaka. Öppnar och stänger. Vi trodde inte det var något märkligt. Och sen en natt, då vi hade en stor jävla skåp. Och vi hade tallrikar där. Alltså, vi ser... Det, då är det ljust, alltså. Det, vi har inte lagt oss eller någonting. Vi ser hur skåpet öppnas av sig själv och bara någon tar och kastar ner tallrikarna. Alltså hur sjukt är inte det? Mm. Alltså, det en tallrik eller alla tallrikar? Alla tallrikar. Och allt bara ramlar ner och bara går sönder. Men det var ingen duns i väggen eller något? Nej, ingenting. Vi står så här, vi bara, vi måste flytta härifrån. Du vet. Mm. Jag sa till mamma, jag klarar inte av att bo här. Mm. Så 2 månader flyttade därifrån. Åh, mm. Oh, shit. Det var det värsta det var jag varit med. Var det det enda som hände eller hände något mer? Det var det enda som hände. Det var det enda. Jag har sett, jag tror jättemycket på spöken. Jag har alltid varit superintresserad av spöken. Mm. Alltså jag följer det okända varje dag. Okay. Jag ser allt. Jag till och med börjar gå så här, så fort jag kommer in i rum så börjar jag så här, så här känna av, du, hur känns det egentligen? Typ. Alltså jag är verkligen nörden. Men jag har också sett spöken en gång. Mm. Kan du inte berätta? Jo, det var, jag var ute på landet och cyklade på en grusväg. Och klockan var liksom, det var... Jag kommer att kanske 12 eller någonting på kvällen. Det var ändå ganska ljust ute för det var mitt i sommaren. Så cyklade jag på en sån här slingrig grusväg. Och typ bara riktade blicken ner på mina händer en sekund. Och så kollade jag upp. Och då, när jag kollade upp så är det 2 personer som håller på att cykla rakt in i mig. De cyklar verkligen så här rakt emot mig. Så jag måste alltså, veja och köra ner i diket. Så jag gör det och jag bara, liksom, bara för att inte vi ska krocka. Och så vänder jag mig om och bara, liksom, är redo på att bara lacka på några. Och så vänder jag mig om och så är det ingen där. Och den här grusvägen liksom fortsätter slingra sig. Så jag kunde se det var öppet. Mm, liksom. Och det var ingen där. Oh, det har hänt mig. Och jag ljuger ju inte riktigt. Nej. Så det, så är det ju bara. Ja, men ja. Jag tror inte på spöken. Har du någon historia? Alltså jag har typ... Jag har mer känt av... Jag har inte sett någonting, alltså du vet så här, en gestalt eller så, utan jag har mer så här känt närvaro och typ alltså jag har varit med om beröring, alltså du vet så här, typ att men du vet om någon tar alltså och verkligen lägger handen på dig. Sånt har jag känt och så har man blivit så här, du vet alltså ibland har det varit typ att jag halvsover och att jag har känt alltså att någon bara typ rör vid mig och bara du vet, alltså du vet så här och samma sak som att man kan höra ibland. Alltså någon som säger någonting och man bara, sa du någonting? Så bara, nej. Så bara, okej. Okay. Alltså du vet såhär, alltså sådana obehagliga känslor. Alltså mer så här obehag, typ att någon är med en i rummet eller typ när man är någonstans. Mm. Men du vet såhär, alltså har ni sett det på bilder och såhär, vad kallas det? Orber. Typ sådana som kan komma med på bilder, typ såhär ljusa cirklar typ. Mm. Det fanns ett tag alltid vid bilder som blev tagna på mig. Alltid. Oj. Och jag bara, no! Och sen så på en film, jag har fortfarande filmen kvar. När jag filmar så händer det ofta sådana jättekonstiga saker. Det är en kille som sitter på golvet och vi är på en fest. Och det är så här, typ bara några vänner liksom. Och han snackar och ut kommer en sån från hans mun. Alltså den finns på Facebook. Alltså det är sjukt obehagligt. Den bara, bleh. Så här. Så bara... Flyger hon iväg. Alltså det är jättegott. Ja, det är säkert att det inte var rök? Nej, vi rökte inte inne. Shit. Alltså det är hemma hos min tjejkompis. Sjukt. Mm. Jag tror ja, inte på spöken, men jag har två av mina närmaste vänner har berättat en gång. De satt hemma hos en av dem. Kollade på film från hans rum. Och sen så är det kök och sen så ligger det i hallen här borta så är det badrum. Och så det är hemma hos hans föräldrar. Så de båda sitter och kollar på en film. Och helt plötsligt så bara...
jag båda så här, du vet, när man reagerar på någonting. Mm. Och så tittar de båda sidan, så trodde de att det var den här killens mamma som hade gått på toa. Mm. Och sen så sitter de kvar och kollar på film och hon kommer ju aldrig ut. Så till slut så bara, vad fan, vi måste kolla. Så går de och kollar och då är ingen på toa. Mm. Då är det ju någonting som har gått. Det är ju någonting som har fått blicken och bara... Ja, båda samtidigt också. Och jag, de här, det är verkligen mina närmaste vänner, så jag tror på dem. Alltså det är inget skämt. Mm. Men jag tror inte... Nej. Men du har aldrig upplevt själv? Nej. Ingenting alls? Nej, jag vill inte heller uppleva det. Nej, så det kan, du, alltså det sägs att om man har en speciell tro på någonting så kan det typ komma till en. Alltså typ så mer att det visar sig. Men alltså du som bara, no. Alltså då kanske det heller inte visar sig. Ja. Ja, precis. Mm. Yes. Efter reklamen blir det anden i glaset. Ja! Shit. Ja! Dags att väcka andan och lycka till. Okej, vem... Fråga du då. Man ska fråga om det var en ond eller god ande först. Ställer man den i mitten först? Man ska ta den bort då. Ja, den är där. Ja, du måste ha den inte. Ställer man den, börjar man in från mitten? Eller börjar man på oja? Kanske börjar här. Ska vi börja i mitten? Vi börjar på mitten. Då börjar man ju på en bokstav. Okej, vi börjar här då. Ja, typ där. Okej, jag når det. Ska det bli ett jättebra av henne? Det är inte alls. Nej, där får du vara med. Okej. Okay. Alltså det känns så töntigt samtidigt som det känns lite roligt. Vem ska fråga? Jag vågar. Du får fråga. Du får fråga, du håller i glas. Är du en ondande? Så får man fråga. Är du en ondande? Frågan är, ska man hålla... Aj, vad varmt det var. Försiktigt eller hårt i? Man ska hålla försiktigt. Nej, sluta. Det är någon som puttar. Josef, det är du. Nej. Nej, jag kände mig. Fy, lägg ner. Nej. Det kan inte vara sant. Kevin! Den är på väg åt, yes. No, it's not. Oh my god. Oh my god. Alltså, okej. Vem är det som drar? Ingen, det är inte jag. Så att man just ambla sån lång gammal. Kolla på mitt arm. Den står still på samma ställe, men den rör sig. No, this is not true. Alltså. Är det en ond ande? Var det där du frågade? Hey, den är på väg åt Jesus. Kan jag ta bort min hand? Nej, jag är jätterädd. Du måste vara kvar. Oj, det här kommer gå till det. Jävlar vad den sätter fart nu. Är det du som puttar hårt? Den är arg. Nej. Varför är den lack? Vad har jag inte gjort igen? Ni var inte trevliga mot den. Nej, alltså min. Sätt ner fingret. Okay, men jag lovar, det är inte, jag lovar att jag inte drar. Alltså, kan vi inte bara förstå att den är på jag redan? Ja, nej. Den kommer inte gå längre. Ni dog den. Nej. Nej. Den är arg. No. Folk kommer ju tro att jag håller på att dra det här glaset. Men det gör jag faktiskt inte. Vad tror du? Josef. Vad äckligt. Alltså vi ger upp. Den är på väg på 10. Ja, den är typ där. Ska vi inte låta den göra det eller? Okej. Men kan jag få plats? Ska vi köra vidare? Ska vi ställa nästa fråga? Den har svarat 10. Okej, den har svarat ja. Okej.
Okej, får jag fråga? Vadå, vad spelar du för roll med god onan? Du måste ställa dumma frågor. Jag vet inte. Det är bara att veta. Då måste vi börja med det. Okej. Tror jag. Jag pallar inte. Fy. Ställ några frågor nu. Ja, nej, det får jag. Men jag vet ju frågorna. Måste man ställa frågan högt? Ja, det ska vi göra. Jaha. Vad fan ska man fråga då? Alltså, ni frågar inte ja eller nej, men då får den väl bara kämpa på men lite. Men inte det roliga om vi inte säger frågan högt. Och sen så får vi se vad det blir för svar. Och sen får man se vad frågan blev, vad frågan var. För då får man ju veta om det är sant eller inte. Okej, håll för öronen när jag frågar den. Okej. Oh, it's wow. Hey. Jag lovar jag putt. Nej, du hör om fan putt, det är fan. Why does it move? Can you mean this? Nej, jag lovar. Nej, men vad fan. Okej. Är det G då, eller? Okej. Alltså... Wow. Den är inte på väg till G. Måste det är jävligt nytt. Du frågade vad den hette eller något sånt, va? Jo. Nej, det var precis det jag frågade. Det kan inte heta så här. Oj, shit. Nej, jag vill inte mer. Ja, det stannar dig. Oj, ja. O, U eller I. Eller kanske. Men du borde ju ha tagit någon av de här då. Vad ställde du för fråga då? Jag frågade vad den hette. Det kanske så den hette. Vem hette? Vad anden hette. Jaha. Den onda anden hette. Och den gick upp hit. Jaha, fan vad sjukt. Jag kommer dö om man gör så här. Nu får du ställa. Och vi... Nej, jag vill inte. Nej, absolut inte. Jag tror så här jättemycket på sånt här trams. Okej, jag får ställa. Och du bara. Ja, exakt. Okej, jag har en fråga. Okej. Ska vi hålla för den än? Ja, vänta. Låt mig värma den enkelt. Vänta, den är inte varm än. Det är riktigt sjukt om det är sant. Då är det sjukt. Okej, okay. Håll för öronen. Ouch! Det är jävligt varmt. Är det du som puttar? Nej, jag har faktiskt inte. Okej, om någon puttar så får vi fan säga det. Jag sätter pengar på detta. Men jag lovar också att jag inte puttar. Hur mycket pengar vill du ha? Crazy shit. Min arm räcker inte långt. Fem. Vad var det du fråga? Håll kvar. Ja, ska vi ta bort det? Mm. Okej, jag frågade vilket rumsnummer börjar det här numret på? Uh-huh. Eller vilket rumsnummer är vi på? Okej. Okay. Du är på trean, så det är inte riktigt. Men det gick åt det hållet. Mm. Men det gick snabbt också normalt. Ja. Men fem? Vad heter det här rummet? 3, 2, 6 tror jag. Du skulle fråga att vilket rumsnummer han har dött i. Vad sjukt att ni gick åt numren andra. Ja. Nu får du ställa en fråga. Jag ställer den. Han kan vara lite full den här andan. Ja, han verkar inte vara helt med. Han hittar inte hem. Okej, håll i öronen. Okej, är det jag då? Mm. Nej, det är du. Gör du det? Jag vill faktiskt inte. Men jag måste inte om jag inte vill.
Hur många barn har du? Jag har inte hört det. Nej, jag hör inte. Aj, det är så jävligt varmt. Jävlar vad varmt det var. Uff. Håll i sakta bara. Det var jävligt varmt. Mm. Det reagerar snabbare än... Shit, det är någon som puttar. Nej, nej jag lovar. Mitt finger är knappt på. Nej, jag lovar, jag puttar inte. Det känns som att ni tror att det är jag. Crazy shit. Var du kvar? Det är jävla varmt du var i glaset. Var du kvar, var du kvar? Ja, jag tror det är det. Frågade hur många barn den hade. Två! Okej, vem kör nu då? Oh. Du. Avsluta nu. Hur gör man det? Innan ni slutar, be anden lämna rummet. Oh my god. Jätteviktigt. Vadå, hur gör man då då? Vill du lämna rummet eller? Bara ja eller nej. Nej, nej men alltså vi ber bara anden att lämna rummet och... Man säger goodbye på något sätt. Okay, det är någonting goodbye. Med det. Hejdå. Tänk om den inte vill gå. Ja, men jag tror att den lyssnar om vi bara, hejdå. Nej, men man måste säga hejdå på något sätt. Det är så. Jag såg ju filmen häromdagen. Det handlade om det här. Då får du göra det. Men jag kommer inte ihåg. Håll i. Jaha. Okej. Okay. Man kanske så bara kan säga hejdå så kanske den går till goodbye i så fall. Säg orden. Vad sa vi? Vi andra lämnar rummet. Säg orden. Okej. Okay. Vilket? Jag vill okay. Att du lämnar rummet. Aha. Lämna rummet andan. Okej, okay. Jag säger på tre. Säg det i glaset. Okej. Okay. Lämna rummet andan. Jag vet inte, ska jag sätta den här då? En goodbye. Ja. Oh. Vi drar lite. Gör du det? Nej. Nej.